Kan vi börja på att prata? Ja. Ja, då ska jag vara. Då har jag den recording, men det är bara du som kommer med. Det är bara jag som kommer med. Ja. Vi sitter i ett stans mest enligt ägaren oseriösa antikvariat. Ja, ja. Som är öppet på tider där han känner för det. Bibliotekarier själva brukar ha den mest största oordningen i sitt bibliotek hemma. Och det är väl lite charmigt på något sätt. Just nu känns det så i mitt liv också att det är en ej vald dock oordning i livet. Så att jag har ett stort behov av att ha ordning och försöka reda upp saker. Skriva en bok här. Passar ju bra när det regnar så mycket här ute. Ja. Och vi sitter i en miljö som känns ganska hemtrevlig och inspirerande faktiskt. Ja, men du skulle inte ha några problem att få en förläggare till en bok? Nej, man tycker det. Jag frågade en kvinna som är finlandssvensk, eller hon skrev om sina släktingar. Jaha. Som var med under kriget och frigjorde då Finland från Ryssland, eller? Finska vinterkriget, var det Ryssland, Sovjet? Ja, men vilket år det var, 1800? Ja, det var väl det, va? Eller var det senare? Ja, alltså det var, du hade det finska vinterkriget också, ja, också. 1940. Men det var mer att tala om tyskarna, vet du, som man invaderade Finland. Just det. Ja, va? Men jag har för mig att, ja, nu ska jag inte skylta mig med någon kunnighet, men var inte tyskarna med i just någon form av, alltså de värvades eller de togs med mot ryssarna eller mot Sovjet? Ja, det var under andra världskriget. Andra världskriget var det, ja. Just det, så var det. De höll på, vet du, grejer. Vad har han för ljus här inne? Han har de... Vad är det där? Det är väl bara vanliga lampor? Ja, vanliga glödlampor. Ganska. Vad är glödlampor, vet du? Det är ganska vackert, men man skulle vilja ha såna helt genomskinliga, där man ser tråden. Ja, alltså, nej, men jag tittar bara på vilket ljus som jag ska använda på filmen då. Men det verkar, ja. Mm. Jag kan ta och titta på de olika alternativen här, vet du, på... Och detta. Mm. Jag kan fortsätta prata om du vill. Ja, du kan prata. Ja. Jag ser Stor McLean tåg här som till försäljning, antar jag. Det fick jag när jag var liten faktiskt. I julklapp eller vad det var. Så det står kvar hos min mor som bor i Småland. Utanför Tranås. Eller hon bor i Frinnaryd. Där man gör då lastbilis... tillbehör av något slag, om det är container eller vad det är. Så att... sen åkte jag ju själv då Transsibiriska järnvägen till Kina. Sovjet fortfarande var ett enat land. Året innan var det, eller 88 då. 89 fick Dalai Lama Nobelpris. Gorbachev fick väl också något Nobelpris, tror jag. Kring de åren. Hur som helst så tog jag i alla fall igenom... Ja, hela dåvarande Sovjet, det tog ju 11 dagar. Det är många som har gjort det före och efter, och Sven Hedin gjorde det på sitt sätt. som äventyrare. Jag känner mig inte kanske riktigt som äventyrare i den bemärkelsen, men det har ju kommit att bli ett stort äventyr i hela livet. Lite för mycket ibland. I Afrika lyfte jag igenom till Timbuktu i Västafrika. Och kom och bli tagen för att vara rebell, fast jag inte var det då, och fick ett gevär i ryggen. Och tänkte bara på att i stundens ögonblick hetta då inte göra några hastiga rörelser för att inte provocera till att de tryckte på avtryckaren då. Ja, jo. Och sen då i Kina då, när jag kom fram till Kina så cyklade jag genom norra delarna med vanlig cykel som jag fick av mina medresenärer. Kom du in med cykel och allting då? Nej, utan de gav mig det som gåva i något sammanhang då. Jag blev, utan att förstå vad det handlade om, så blev jag lotsad genom Peking, och då skulle de visa mig någonting som jag fick godkänna då, och blev så då min egen cykel som en gåva från mina medresenärer. Vad fick du lämna cykeln som gåva? Nej, nej, jag fick en present då av mina kamrater på, eller medresenärer på Transsibiriska järnvägen. Jaha. Av någon anledning, jag vet inte. Nu har jag fått sponsra då cykeltaxins hjälpmotor på den här nya Rickshaw som jag har då, av modernt snitt från England. Och till England så kom ju då cykeltaxin av indier, antar jag då, som tog med sig det här konceptet, idén, till London. Där det har körts då, jag tror i 20 år, uppskattningsvis.
Och där man då såg svagheterna i den indiska modellen och utvecklade en egen, starkare typ. Ja, ja. Mm. Så att, det har varit lite av min ledtråd i livet. Min morfars röda tråd sa han om sig själv och att han ständigt tillhörde oppositionen. Det vill jag hoppas jag slippa säga om mig själv, men däremot så tekniköverföring. Då till exempel när jag var i Kina så försökte jag överföra kunskapen om sandstabilisering som jag lärde mig då. När jag på ett bananskon halkade in i det verksamheten på ett ökenforskningsinstitut i norra Kina. Efter att då ha jobbat som bonddräng från gård till gård. Några dagar då som jag tog mig och cyklade igenom då halvökenområden. Och lärde mig då deras odlingsteknik och hela livet kring hur det fungerar i torra ökenområden. Ja. Så att, och väldigt gammal kultur finns ju bevarad på ett sätt där som man ser mer öppet då i så här torra områden. Jag tror kinesiska muren och sidenvägen gick väl den rutten då via Gansu-provinsen. Som ju för övrigt har många tibetanska då invånare. Angränsar då till det som man idag kallar för Tibets autonoma region. Som är mindre då än det historiskt avgränsade Tibet. Jaha. Är det. Nu vill ju då Dalai Lama enbart eftersträva en reell autonomi. Det kallas ju på pappret så. Men att det även blir en faktiskt genuin sådan. Jo, för att det vill säga Kina, vet du, de... Men du vet, det är... Många de säger Kina, de går om västerlandet. Mm. Och de passerar Amerika. Mm. Men vem plagierar dem? Vem... Jag menar, vem är det som står modell för Kina? Just det. Det är västerlandet. Ja, det är ju det. USA speciellt då. Ja. Som nu är snart känns det som i ruiner. Jag läste en artikel, eller det kommer på internet och egentligen, att de hade, i Kina, då hade de enorma, maskiner som producerade. Mm. Och det var stora vagnhallar, vet du. Men sen i slutändan, maskinen, de tillverkades i Belgien. Jaha. Mm. Visst. Mm. Och de här kadres, vet du, som det heter, det var amerikaner och europeer allihop. Mm. Mm. Så att utan oss var de ju ingenting. Nej, men som du säger, de plagierar och de gör ju ganska bra på sikt, kanske visst, bättre än oss då, som du säger. Alltså de... Men du vet att de har ju inget, alltså de har en fin kultur. Mm, ja. Men du vet att tekniköverföringen, den gör vi. Mm. Och, eller västerlandet, mm, den gör tekniköverföringen till dem då, va? Ja. Så det, men de är rätt... Men du vet, det finns någonting i botten där på Kina. Mm. Att de ska alltså våldsamheter och förtryck, mm, och mänskliga rättigheter, det vill de inte höra talas om. Nej. Men det är det som är ganska ugglig. Ja, baksidan. Det är inte bra. Det är inte bra. Sånt, nej. Så, sen när de har sin teknik och sin alla skyskrapor och sånt. Mm. Men vad de har så är det mänsklig arbetskraft. Mm. Det var deras stora styrka. Mm. Men herregud, men på senare år, mm, så har kinesiska fackföreningar, de har växt starka. Mm. Och det är ett gott tecken. Mm. Att då har de tagit intryck utav det, västerländska fackföreningar. Mm. Och det är jävligt bra. Det är jävligt bra. Ja, visst, så att de här myndigheterna kan inte göra precis vad som helst. Nej. Nej. Det är ju tydligt, det är ju mycket korruption då, som även erkänns av kinesiska ledningen. Det är ju lite ovanligt att man så öppet ändå går ut med det, att de tar tag i det då, fast sättet de tar tag på det
blir ju väldigt också omänskligt ofta. Korruption, det har vi även här i lilla Göteborg. Ja, ja visst. Korrumperade människor. Ja, ja visst, man behöver inte titta långt. Men att det är ett stort problem då, som nu hindrar. Alltså det jag ser som det största problemet är den här, du säger mänsklig arbetskraft, men den här omänskliga behandlingen av den mänskliga arbetskraften. Och mänskliga individerna helt enkelt. Och sen kommer väl det här individualismen in då samtidigt. Det blir väldigt rörigt av alltihopa. Ja, och enbarnspolitiken då, där det blir små kejsare då, som man kallar det för. Det är samma med Indien och det, vet jag. Men det, det är obehagligt att se hur de behandlar sina arbetare och sånt. Precis. För man har ju själv varit arbetare. Ja. Och varit i den sitsen som de var. Alltså. Mm. Så man vet ju det, att det är inte snyggt. Nej, det är inte snyggt. Och sen det här som du säger, förlåt jag avbröt det kanske, men jag tänkte upp på det här som plageringen. Detta kommer väl upphovsmannarätt innebindande och copyright då på maskiner, på teknik, på film kanske, jag vet inte, musik, entertainment. International property som det heter, vad heter det, alltså individual property eller... Mm. Din rättighet alltså. Intellectual property, ja. Alltså. Det är väldigt viktigt. Alltså. Precis. Så amerikanerna brukar ju vara om sig och kring sig på den fronten. Och de kan de det. De kan det där. Ja visst, och du förstår att det är de, alltså, det är väldigt, jag har ju levt i Amerika i 15 år. Mm. Så jag, och det är en alltså, som när jag kom över i Sverige så var det en, så var jag lite, det var problem, vet du, med myndigheter. Mm. Och däribland så var det alltså att, och sen när jag blev pensionär i Sverige så fick jag också problem, vet du, med, för att då sa de, alltså de pengar, min pension, den hade jag låtit gå in på ett konto, vet du. Mm. Jag behövde ju inte pensionen, men jag tog emot den i alla fall, jag fick den. Och då var det förtidspension i början. Men du vet att så resten var att så efter ett halvår så skulle jag ta ut pengar på mitt konto, så min pension gick in. Då var det tomt. Det är tomt? Det var tomt. Jaså. Ja, och då undrar jag, vad fan nu då? Jo, då var det konkursförvaltaren som varit inne och tagit alla pengarna. Ja. Och du vet att då tänkte jag, ja men då stämmer, det står ju i lagen att de inte får lov att ta pension. Nej. Då tänkte jag, nu ska jag ta och gå till rådhus. Stämde jag konkursförvaltaren? Ja, ja, just det. Jag var uppe på rådhuset här och stämde han, vet du. Mm. För att han hade tagit en 6 månaders pension ifrån mig, vet du. Mm. Och så kom det ett samtal ifrån någon uppe i rådhuset eller vad det var här. Så fick jag inte lov att göra. Mm. Jag tänkte genast på de amerikanska metoderna. Mm. Det första du gör när du känner dig förorättad så går du till domstol. Mm. Domstolen och domaren bestämmer det. Mm. Och de går efter, titta det går tåget. Ja, ja just det. Titta. Det var ganska tomt, ja. Ja, just tomt. Jaha. Regnet. Nej, men du förstår, då går de efter lagets mening. Och enligt vad jag hade tänkt, att han hade alltså tagit min pension. Mm-hmm. Och då skulle han först och främst få beordrad och lämna tillbaka alltihopa. Mm. Plus straff för att han har gjort detta här. Just det. Så går det till i Amerika, tänkte jag. I helvete, jag fick inte lov att göra det. Men det tog mig ett halvt år innan jag lyckades få tillbaka pensionen. Jaså. Men då fick jag gå i en massa kringelkrokar och överklaga och grejer, vet du. Så, just det. Ja, men... Och vem har ork med det normalt sett? Det var jobbigt för dig. Jag var tvungen att ha ork med det, vet du. För att det var för ett halvt års pension. Just det. Men då ser man hur man blir bedragen, vet du, på det viset. Till och med, det är ju ofta det händer från ägarmakten. Själv så hotade då kronofogden just att ta en insamling till hjälpmotorn på min cykeltaxi. De sa att vi kan sno de pengarna om de känner för det ungefär.
godtyckligt lät det som på dem, men det kan det ju inte vara. Det var ju bara vid disken som man sa så. Men just det var ju så dråpligt att de använde just ordet sno, för det var det jag kände att det var frågan om. Det låter ju olagligt i sig då. Men att då hörde jag någon annan säga då som är kunnig på området att det är mitt levebröd, så därför har de inte rätt. Normalt sett. Jag kunde inte ta den då, va? Nej, det menade hon på i alla fall. Att då skulle jag ju kunna gå på någon rättslig stans, tycker man då, kunna påvisa det eller just det här visa. Det är sådana här fallgropar som man kan råka ut. Ja. Jamen. Men så nu har jag tagit banklån för den här, nej förlåt, privatlån för cykeltaxin och ytterligare ett antal statliga CSN, privata lån, banklån för att, som jag behöver betala då. Och det är ju det är min ständiga plågan, att jag inte vill hålla mig fri bakom ryggen just från kronofogden för att kunna då på sikt kunna låna till en gård som min morfar hade då på sin tid, där han då återupptog naturenlig odling med, som jag beskrev, sjuskiftesbruk, ett år träda. Så gjorde för bilen. Ja. Sådär, ja. Sådär, ja. Nu har vi tagit en hel... Nu ska vi ta och se här. Vi kopplar tillsammans de här, vet du. Nu ska vi se här. Vad är det? Okej, tjejen, nu vill jag avgång här. Vill du avgång här? Vill ni vara med på film nu? Det är lugnt, ja. Nu kommer det vatten här, Arka. Nu kommer det vatten. Det är vatten här, kommer stänka ner lite. Jaha, ja. Är ni beredda? Okej. Shit. Förlåt. Okej. Så, nu är vi klara här för avfärd. Ja, avfärd, avgång. Ja. Nu ska tåget gå här. Nej, ja, inte tåget. Ja, ja. Cykeltaxin. Nu sitter den fast stadigt nu då. Den är kopplad stadigt där. Ja. Jag tror det. Ja, kolla. Tror jag. Eller kan jag hålla... Den kan sitta så, ja. Den kan sitta kvar där, ja. Den kan sitta på. Så, ja. Då är den kopplad. Ja. Då kör du. Det har du. Ja, det kan jag göra. Ja. Jag ska höra det. Okay. Ni som vill åka cykeltaxi? Nej, ingen? Okej. Okay. 10 kronor per minut, annars. Tack igen. Ja, varsågod. Ja, varsågod. Okej. Så. Så, hej då. Sådär, ja. Hejdå. Sådär. Vill du åka? Här har vi det. Sådär, ja. Det går ju bra. Det är bra. Men det är ju vilket som har oss tagit om det. Ja. Ja, vi ser det, vi ser det. Cykeltaxi, vi åker. Ja, du står på Gustav Adolfs torg, heter det så? Heter det Gustav Adolfs torg detta? Ja, just det. Det är Gustav Adolfs torg. Och grundare till staden står mitt på torget tidigare? Ja, det är Gustav den andra Adolf. Gustav den andra Adolf? Ja, men. Nu ska vi se historien här igen. Det var ju då, var inte... 1680. Såg du till Willytsen? Nej. Va? Var det han som var med i slaget till Willytsen? Ja, visst. Ja. Det var Han blev slagen. Han blev slagen. Aj, aj, aj. Men han är otur, vet du. Han kom ifrån sina kompisar. Jaha.
Då gick det åt helvete direkt. Ja. Nu har jag kommit ifrån min familj och det har gått åt helvete. Ja, så går det. Så går det i livet. Så går det. Ja, men han, så att säga, det var någonting jag tänkte på. Just det var katoliken mot protestanterna, var det inte det? Ja, någonting sånt. Någonting sånt var det. Ja. Ja. Så att, nej, jag ska försöka se om jag kan ragga kunder här. Man får försöka... Jag fick lära mig i New York att man ska vara don't take no for an answer. Så att man kör upp ganska nära människor, för så är det lite så. Man, det här nära mötet är ju viktigt då. Ja, ja. I Sverige kanske, men man, i Sverige får man hålla lite mer avstånd tror jag. Och i Indien så är det att man får nästan släpa ombord folk. Alltså man gör det kanske inte fysiskt, men i ord då. Så att det är en teknik. Men i Indien har det mycket rickshaw också då, mycket rickshaw. Det är ju en miljon, miljoners personer som är involverade, alltså arbetar med det. Det är det. Så jag känner mig som en av dem ibland. När jag ser, indiska rickshawförare så blir man direkt, man blir berörd i hjärtat faktiskt. Ja, ja. Ganska, ofta ganska gamla, fåriga och smalbenta äldre män då, som har en familj som försörja. Och det klarar de oftast att göra, försörja en familj. Jag klarar bara att försörja mig själv efter det. Just nu inför vintern så hoppas jag att jag får upp till halva boendet under tak i alla fall. Resten får jag väl sova ute då i minusgraden. Men målet är ju att klara grejer hela vintern då. Gå på sikt med familj. Det går att leva på. Det står ju i tidningen här morgon. Ja, det såg vi bäst tror jag precis. Det var den. En liten hjälpmotor. Ja, fast tyvärr så har då laddaren gått sönder så att jag kan inte ladda batteriet på normalt sätt utan jag får sätta ner då batterien och ladda med mig. Så nu är den nästan död. Batterierna är nästan döda. De får inte bli helt döda för då förstörs de. Så jag vågar inte köra ens det sista krämen ur dem. Utan jag kör till fots nu, barfota som de gör i Indien. Försöker få tag, köpa skor och tjäna ut pengar till dem. Jag tolkar några som jag har fått någonstans. Men det är bara den här i stan. Vi är tre. Igår körde jag, såg jag en kille på Skottland som körde. Men han ville lägga ner verksamheten. Är det okej? Du filmar här, är det okej efter dig? Ska du filma det? Ja, det får jag gå. Det är okej om det skulle bli att vi säljer, det vet jag ju inte. Men är det okej om det säljs då? Ja, ja. Har vi ditt medgivande då? Ja, ja, det har vi. Okej, tack. Vart är du på väg då? Ja, vi ska ju åka hem till Onsala. Onsala? Vad här står det här på Gustav Adolfs torg? Ja, ja. Ja, ja. Vi får hem igen till var det hemma? Onsala. Ja, du kör Onsala. Det är ju utanför Göteborg, ja. Ja, söder om Kungsbacka. Kungsbacka, ja. Har ni lantbruk här? Nej, det har inte. Ja. Ni, vad har ni? Gård? Ni har landställen eller lantbruk? Ni har gård? Ja. Kan titta? Fullt upp. Jag kan läsa om henne så tidigt. Mer än jag trodde. Ja, ja. Du, tack för det. Okej, okay. Det bra. Hej då. Så det, ja. Någon gång så sa jag, ja, är du rörmakare? Frågade jag. Ja, du visste du det. Det är kul. Ja, men nu ska vi se här. Cykeltaxi här, damer. Nej, tack. Cykeltaxi. 10 kronor per minut. Det här var lite svårare. Men ofta brukar man kunna åka upp och ner för avenyn. Och så gå gatan mot Torskyrkan där. Så om du vill göra någon... Nej, men okej. Nej, men det är okej. Okay. Nu har jag tagit tillräckligt. Det gör du? Ja. Där ser man. Så att då... Men... Du får ge mig en adress så jag kan skicka skivan. Mm. Och sen då... Sen när du... Så kan du spela upp den. Mm. På en DVD-spelare. Mm. Inte på datorn. Nej. Inte på datorn. Det ska det inte. Utan du får använda en spelare. Och det har de överallt. Du går in på en butik, vet du, och du vill få låna. Kan låna den? Okej. För stunden bara. Ja. Och så är det, jag har en skiva här för att stoppa in den. Ja. Ja, visst. Så visst, det går bra. Så stoppar vi in den här. Ja. Okej. Carl, det var kul att träffas. Ja, tillsammans. Vi hörs av med din, vad heter det? Din livshistoria. Min livshistoria, precis. Du behöver bara hitta ett lämpligt offer.